Nämen, vad fin. Jättefin. Köken, det är jättesvårt att rida på rummet. Ja, men det gör inget. Det behöver inte vara så perfekt. Man kommer bara se det från en sida i alla fall. Ja, den ska faktiskt sitta på bordet. Fröken, fröken! Lina tar alla rosa. Det är inte alls det. Jag bara en, två. Men jag bara en, två kvar. Fast jag behöver faktiskt de här. Så det så, du har ju tagit alla gröna. Det har jag inte alls det, för jag behöver faktiskt också rosa. Jag älskar faktiskt rosa. Min mamma och pappa säger att det finns ingen som passar så bra i rosa som mig. Jo, ja. Nej, sluta och kivas nu barn, och så skallrar vi inte på varandra. Jag är själv mycket förtjust i rosa fjädrar, så jag har säkert flera paket i mitt kontor. Den lånar jag. Har du inga svarta fjädrar? Jag gillar bara svart och grönt. Åh, vad fint! Åh, fint! Tack, du! Hörrni, Anders och Mimmi, kan inte ni chilla in på mitt kontor och så hämta resten av fjäderpåsarna? Okej, det ska vi. Mm. Kom! Nej, men Jakob, är den färdig? Får se. Nej, jag ser inga rosa. Jag ser bara lila, gröna, röda, orangea och... Titta vad som låg på golvet. Vilken slarvig fröken. Hon har tappat fjädrarna. Det är inte fröken, fattar du väl? Det är ju monstret. Vilket monster? Här finns väl ingen monster? Det som bor där uppe i skåpet, ja. När han inte har ätit på länge så plockar han av sina skära fjädrar. Kastar dem på golvet. Det är jättehemskt. Vad ska du göra på påsklovet, Gösta? Ska du äta ägg? Ja, det kan du lita på. Oj, oj, oj. På påsken då tänker jag inte alls på hur farligt det är att äta ägg. Det är ju farligt för blodet. Och min fästman. Det var förra påskaftonen, så åt han 3 stycken. 3 var lite. Har du en fästeman? Det trodde inte jag. Det trodde faktiskt inte jag heller. Det beror på att Eskil nämligen inte hemma så ofta, för han är sjöman. Wow, vad fräckt! Kan vi få titta på hans båt när han kommer hem? Du förstår, Eskil och jag, vi brukar alltid promenera längs ån när han är hemma. På våren... Så... Ja, så har jag min rosa fjäderhatt på mig alltid. Den har jag förresten fått utav Eskil. Och vad romantiskt. Hittar ni inga rosa fjädrar? Jo, här kommer de. Tur att man har så mycket muskler när man får bära allting själv. Om du vill ha ost så finns det i kylen, Mimmi. Vad är det, Mimmi? Vad grubblar du på? Ifall det finns monster. Monster? Det behöver du inte grubbla på. Du går ut i stora svarta skogen. Så kommer monster. Skräms inte. Sitta lite hos dig. Jaså, du tror det här är ett vilohem? Det sitter 3 gäster på bordet, 4 som inte ens har fått se matsedeln. Raska på lite nu. Mamma, finns det monster på riktigt? Om det finns. Du såg just ett gå ut genom dörren. Monster på fröken Skontor. Det är jättesjukt.
har du bara hittat på. Ja, så hur kommer det sig att det ligger sköra fjädrar på golvet då? Och varför morrar det inne i skåpet? Jag hörde inte att du morrar. Hörde du inte när du morrar? Jo, lite i så fall. Så här ungefär. Det var bara som en litet gnäll. Det låter ju förstås mycket värre när han är riktigt hungrig. Och när han vässar sin tand. Jag hörde det en gång när jag var inne på frökenens kontor och skulle hämta en sax. Jag tänker fråga fröken om han, ifall han finns. Är det inte klokt? Det är jättehemligt! Är det? Fast fröken, vad vet du? Det får du inte! Lova det! Så ska jag säga till monstret att han aldrig äter upp dig. Okej då. Jag vet inte. Hur du var på jobbet? Nej, inte på bordet. Snygg, va? Ja, visst. Mm. Hitta en container. Vem är det som är hos Mimmi? Det är Anders. Hör du, det finns pizza kvar i köket om du är hungrig. Du, Elin. Vet du vad jag tänkte? Jag tänkte att vi skulle ha en kryddträdgård på balkongen till sommar. Ja. Hon verkar ha rätt kul i alla fall. Du, de leker käk med de där små dyra gulliga ponyhästarna som hon fick av Anna i julklapp. Som du tyckte var så onödiga. Ja, där ser du att barn inte alls tröttnar så fort på leksaker nu för tiden som du sa. Jag sa bara att det finns pizza kvar. Citronmeliss. På pizzan? Nej, jag sa bara att det finns pizza kvar. Ja, nu ja. Men i julas sa du faktiskt att det var dumt med amerikanska ponyhästar i plast. I julas? Men jag sa ju bara att det finns pizza kvar. Åh, vad trött jag blir. Men vad gör de egentligen? Vi smyker på dem. Var är du? Ja! Hej! Leker ni med de där små gulliga ponyhästarna? Nej! Vad gör ni då? Leker ni med Lego? Nej! Spelar ni boll? Nej! Kan vi få fortsätta nu? Ja, visst. Ja! Brinnbergen med din barilla! Nu är din tur! Så då ger ni granne! Jag såg inte du då! Jag heter Bildsköne Bengtsson. Adjö, adjö. Adjö. Nu är det du. Okej. God dag. Jag är en nya granne. Jaså, vad heter du då? Jag heter Issa Mandelgran. Åh, ni är så välkomna. Jag ska gärna sätta på kaffe. Har ni många barn? Ja, men bara 4 stycken. Då kan ni säga till dem att de inte får hoppa i soptunna för mycket. Okej, adjö så mycket. Adjö så mycket. Adjö. Nu är du. God dag, jag är en ny granne. Ser så stor och hemsk. Ja, ni ser lite stor ut, men ni är välkommen ändå. Tack. Ska jag inte fråga vad jag heter? Just det, du glömde. Vad heter ni egentligen? Jag heter Monstret Karlsson. Det tyckte jag inte om. Ni kan faktiskt flytta någon annanstans. Som en pannkaka i väg ut! Får du vara här? Anders, ut nu! Vänta mer. Jag skojar ju bara. Kom då, Mimmi. Den kommer väl då?
plugg. Kan ni vänta länge? Ja då. Tåg till Borås, 9.12, inkommer på den. Hej, Skär. Hej, Mimmi gumman. Oj, nu kommer tåget. Anna. Oj. Anna. Kom. Det är lugn, det är inte så bråttom är det inte för tåget. Lugn, det är bara tåg. Vad har du en Oscar då idag? Oscar delar ut reklam, han jobbar extra. Är det jobb här att dela ut reklam? Ja, det är klart att det är. Han är ju brevbärare. Är ni hungriga? Åh, oh, kan du göra så till dig? Albin, vad jobbar du med när du är i Norrland? Jag jobbar ju i skogen och fäller träd och sånt där. Visste inte du det, du min? Jag visste jag. Det är i alla fall ett riktigt jobb. Ser du inte rädd när jag jobbar i skogen? Nej då. Men vad skulle jag säga om det kom ett jättefolk monster? Goddagens, vill du ha lite renskav? Renskav? Oj, herregud. Slog du det? Oj, jättefolk. Kom hit. Hur gick det med dig då? Jag plötsade. Gjorde du plötsade, men när han klarade sig. Hur gick det med dig? Ja, ja, vi är snart hemma då slipper koppling. Ja, vad ska man inte behöva se innan ögon faller in? Ja, folk faller och hundar ska koppla. Det är inte klokt att det här. Vem sa de sådär? Vad är det? Kom upp så får du se. God morgonen. Och men det är så dumt, för de lägger alltid mina påskar bredvid sig. Det stod på skiten. Är det någon som inte har fått? Ralf har inte fått namn. Jag säger. Men det blir svinget. Bredvid. Åh, vad fint ni har ordnat den här påsklunchen, Janna och Ralf. Jag har nästan gjort allting, för Ralf tappat 3 smörgåsar. Men det gjorde ingenting. Men påskservetten har vi ju glömt. Anders, kan inte du springa in på kontoret och hämta? Med biffen! Hörrni, vi börjar äta ändå så kommer Anders med servetterna snart. Du kan säga varsågod, Janna. Varsågoda! Nej, men vad gör han? Ja, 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 kontoret ska i alla fall renoveras nu under påsklovet. Han slossnar säkert med något jättefarligt monster i den. Hittar du inte servetterna, Anders? Va? Har du slagit dig? Men det ser du väl. Han är ju sår i hela ansiktet. Livsfarligt är det säkert. Monstret har varit framme igen. Kontorsmonstret. Det är inte så farligt. Det går säkert bort med lite tvål och vatten. Eller hur, Anders? Anders. Glad påsk. Glad påsk. Hämta din man förresten. Var du menar Eskil, min festman? Ja, han kommer hem ikväll. Från Valparaiso. Inte du här på påsklovet då? Nej, gudförlov. Jag menar, det är alltid skönt med lite omväxling och jag tänker inte sätta foten här på hela veckan. Är du låst här då? Och du frågar mycket. Nej, det kommer faktiskt inte att vara låst för det kommer hantverkare hit och gör fint på mitt kontor. Vi ska tapetsera om. Det kommer vara jättefint efter lovet. Det är sant. Adjö med dig nu, Mimmi. Glad påsk. Hej då. Glad påsk. Glad påsk. Hej då. Hej då. Glad påsk.
Vart ska du? Ingenstans. Men säg inget till de andra. Ska du ruva? Nej. Får jag ta Plutten med mig? Ja, han gillar nog ingenstans om det finns träda lyktstolpar där. Gå till leks och mata monstret. Jag har hela fickorna fulla med mat. Nej, jag ska gå till Liseberg med farsan. Det är ju inte öppet än. Men visst, ja, men jag får inte gå ut. Jag har gröna febern. Kolla på min tunga. Jag tycker det ser ut som en vanlig tunga. Eller törs inte gå. Hallå där! Hörrni, här får ni inte vara. Nej, ut med, vi ska fika nu. Vi ska bara lägga en sak i skåpet där inne. Ja, det får ni göra när vi är klara. Det ska jag tala om för min farsa, Stickan Johansson. Kungelstickan? Kungelstickan? Ja. Det är din pappa. Du, han ska ju lira mot Ungern på fredag. Ja, just det. Okej, unga, men låt det gå fort. Fort som vinden. Ibland kan en mamma inte förstå att man kan tycka olika när man är två. Hon sliter sitt hår och tror inte ens att vi faktiskt försöker bli överens. Själv skrämmer hon slag på en hel butik med ilskna morgonen och skriker. Mamma, har du några sömntabletter som jag kan få? Det var det värsta jag hört. Sömntabletter? Men det ska man inte ta om man inte behöver. När jag inte kan sova så tar jag två glas öl och en tesked honung. Du kan sova. Jag är bara skojar. Jag tycker Monster låter så gulligt när han får mat. Så jag stenar när han plastar med sina fjärrar.
Vi får ju se honom på avslutningen, då släpper vi ut honom. Men hur ska jag gå när vi inte har några sömntabletter? Får han hoppa ner i buren? Du, Mimmi. Första gången jag berättade för dig om monstret i skåpet på frökens kontor, då hittade jag bara på det. Hittade du på monstret? Ja, jag fick lust att skrämma dig. Så fanns det ett monster i skåpet? Ja, konstigt va? Mm. Vet du att det bor en monster på frökens kontor? Den har jättesköra klor och en tand hissligt stor. I frukost äter han kor och en eller annan spanjor. I förrgår åt han sin bror, men han orkar i det här skor. Åh! Mimmi, den? Nej, inte den! Vad säger du om den? Nej, du kan inte ha den där. Nu vet jag. Mamma här blev fröken jätteledsen. Varför då? Jo, det är bara för att hon har tappat sin rosa fjäderhatt. Om alla andra har på sig sina hattar, då blir hon jätteledsen. Ja, då kan hon aldrig se cowboyfilm på tv då. Mamma, kan du aldrig vara vanlig? Ja, men jag vill ha en ovanlig mamma. Va? Det är väl fint? Nej. Jo, men nu är det så. Nej, inte jo, den. Det är lite, jo, den. Den är trött. Nej, men den, snälla. Nej, inte den. Aj! Åh, den jävla nej. Stora sarkoska. Titta på henne, titta på henne. Mina stora och små vänner. Det har varit så roligt att ha hand om alla er barn. Och jag vill önska er en riktigt, riktigt skön sommar nu innan ni börjar. Var är du någonstans? I den riktiga skolan. Vilken konstig hatt din mamma har på sig. till hösten så kommer det andra barn hit som är ännu mindre än er. Men då får inte de träffa mig utan bara Ingela. För det är nämligen så att jag ska gifta mig och resa långt bort. Fröken, fröken! Med Eskil, va? Ja! Just det. Ja, då vill jag passa på att tacka Gertrud för det gångna året och önska lycka till inför framtiden. Och samtidigt så vill jag överräcka denna lilla blomma. Det är en flitig Lisa, är det? Varsågod. Nej, men Britt-Louise, så snällt. Vilken överraskning. Ja, det är ju inte bara från mig, det är från alla föräldrarna här. Jag tänkte nämligen gå och samla in lite slant från var och en sen, så jag hoppas ni inte försvinner. Hörrni, innan vi tar adjö så går vi allihopa ut i trädgården, för här är framdukat saft och bullar och kakor och kaffe. Hörrni, varsågoda, den vägen. Och sen hörni, sen avslutar vi alltihop med att leka tillsammans med barnen. Ja! Ja, saft och bollor! Mimmi! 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 Kom! Bravo!
har satt där borta till barnen. Och kaffe står på bordet tror jag. Jag blir ner den. Jag blir ner den.